Dag 30. Ja, hur avslutar man en sån här berättelse om en vandring som startade i Grövelsjön i Dalarna och gick genom hela Jämtland? Igår kom jag till Västerbotten och nu är det slut. Smärtan i foten har inte gett med sig och det känns inte bra att fortsätta. På vårdcentralen sa de att det är bara vila som gäller. Så då är det vila som kommer ske. Otroligt trist att behöva avsluta vandringen, men så är det. Som, säg, drygt 24 timmar så är jag hemma i Lund igen. Då är det bara att packa om och sen får foten vila lite grann och sen kommer jag åka upp till Kiruna och förhoppningsvis så kan foten blir bra om inom någon vecka så kan jag ge mig ut på nya äventyr i fjällvärlden för jag vill tillbaka. Men gröna bandet, ja, det får bli ett annat år. Tack alla ni som har stöttat mig på olika sätt och tack, speciellt tack till dig som följt mig. Det har varit jättehärligt med allt stöd och alla kommentarer. Tack. Och hej då.